Hallå och välkomna till den första riktiga lektionen i privatjuridiken. Jag har ju en kursintroduktion också som jag hoppas att ni har sett. Och när jag säger första så menar jag ju för er då som läser privatjuridik i en struktur som jag har tänkt mig. Det vill säga att man börjar från början och slutar på slutet såklart. Det är ju inte säkert att ni som tittar på det här gör det. Ni kan ju titta på den här av helt andra anledningar än att jag är er lärare. Om jag är er lärare så brukar jag säga att detta är den första riktiga lektionen i privatjuridik. Och det blir en lektion som inte är strikt juridisk i den bemärkelsen att den är inte så representativ för väldigt mycket annat vi gör i den här kursen. Mycket i den här kursen kommer handla om att vi pratar om lagtext. Vi tittar på och löser case med olika typer av lagrum. Nu de här första lektionerna blir lite introduktion till juridikämnet som sådant. Vi ska bland annat jobba med den så kallade juridiska metoden där vi lär oss hur vi gör när vi löser juridiska problem. Och det här är lite innan dess, detta är lite bakgrundsfakta som man behöver för att förstå när vi grottar ner oss i själva metoden och innan vi går vidare med att lösa faktiska juridiska problem och jobba med hur man löser sådana. Och det vi gör nu är att vi ska definiera det som kallas normer. Och en norm, ja, det är till exempel sociala regler, moralregler och rättsregler som vi ska titta på här. Och jag kommer avsluta den här lektionen med att säga att utifrån ett juridiskt perspektiv så är det framförallt rättsreglerna som vi kommer fokusera på. Men jag definierar först sociala regler och moralregler så att vi vet lite skillnaden mellan de här olika normerna och när det blir en juridiskt bindande norm. Ja, ett samhälle det byggs utav normer och en norm det talar om för oss hur vi ska bete oss mot varandra på något sätt. Hur vi ska agera i samhället. Som samhällsmedborgare så förväntas vi vara på ett visst sätt. De kan vara mer eller mindre föränderliga. Och med det betyder det helt enkelt att vissa normer, de överlever bara en väldigt kort tid. Alltså just nu agerar vi på det här sättet, men om ett halvår så tänker vi annorlunda. Samhället förändras ju väldigt snabbt och i och med att samhället förändras så kan också vissa normer förändras. Och det kan gå ganska fort och det ska vi jämföra de här olika normerna med varandra. Och då ska vi alltså titta på sociala regler, moralregler och rättsregler. Och jag tänker att vi kör igång med det nu på en gång så att vi får det gjort. Sociala regler först och främst. Ni kan även pausa ibland så här och fundera lite på vad ni själva tror att ett begrepp står för. Vad är sociala regler för er? Vad skulle ni säga? Men sen går jag vidare och pratar om det såklart. Hur vi ska bete oss mot varandra på ett väldigt socialt, alltså vad är socialt acceptabelt i ett samhälle? Det kan man säga, det är de sociala reglerna. Hur ska vi bete oss mot varandra när vi till exempel träffas första gången? Ja, men att ta i hand menar ju vissa, det är en social regel som man bör ta hänsyn till när man hälsar på någon. Vi har varit vana i Sverige vid att det är så som vi hälsar på varandra. Och de här sociala reglerna, de kan skilja sig åt. Jag sa det att vi här i Sverige, oj vilket generaliserande. Ja, ett supergeneraliserande. För att vi vet ju också att det som var Sverige för 10 år sedan är inte Sverige idag. Och det som var Sverige idag skiljer sig väldigt mycket från det som var Sverige för 100 år sedan. Och det är så kanske här där jag sitter i Småland så kanske vi inte alltid har samma sociala regler som ni som sitter i Stockholm och tittar på det här. Inte vet jag. Och det kan också skilja sig mellan olika kulturer, pratar man om ibland. Att inom ett samhälle så kan det finnas många olika kulturer. I ett mångkulturellt samhälle så existerar ju kulturer vid sidan av varandra. Och här kan det ju då ibland bli en krock av sådana här sociala regler. För att i vissa så kallade kulturer så tar vi hand när vi hälsar.
I andra så gör inte alla det, bara för att ta ett exempel. Det finns tolkningar av islam till exempel där kvinnan inte ska ta i hand med män när man hälsar. Så kan man tycka och tänka precis vad man vill om detta. Jag lägger mig inte i det överhuvudtaget. Men vad man ska vara medveten om det är att det kan ju då bli en kulturkrock när de här kulturerna möts. Så sociala regler kan ibland, ja, de är ju bra för de hjälper oss att förstå samhället, hur vi ska agera för att fungera ihop med de flesta i ett samhälle och sådär. Men de kan ju också ställa till det när de här samhällena möts. Vilket ju såklart är superpositivt när vi har samhällen som möts. Och det är naturligt att vi får krockar av sociala regler. Grejen är bara vad vi gör med de här krockarna sen. Att vi gör något konstruktivt av det. Nu ska inte jag sitta här och föreläsa i det här. Det handlar inte alls om detta. Jag vill bara att ni ska förstå vad sociala regler är genom att förstå att de ibland kan krocka med varandra också. De här är de mest föränderliga normerna. De går alltså att förändra relativt fort. Relativt fort, jag ska säga. Det är inte säkert att det går jättefort. Men ja, om vi generaliserar så hyfsat fort. Och de är vanligtvis inte juridiskt bindande. Det är en viktig pointer för hur vi är mot varandra i samhället och så. Men om vi vill att de här ska bli juridiskt bindande, att det ska vara man måste göra på det här sättet, att då måste vi upphöja deras status till juridiskt tvingande rättsregler. Det är det jag ska prata om allra sist i den här lektionen. Ja, det var det. Moralregler går vi vidare. Vi snabbt tar oss igenom det här. Sociala regler som de flesta i ett samhälle är överens om och som är av extra vikt för samhällets funktion. Och här kan man tänka sig att ja, jag har svårt att komma på någon sån där. Jag har ju tagit en här. Ja, men vi kan väl ta, återigen, nu blir det väldigt generaliserande och stereotypt och sådär. Men återigen kan man prata om att olika kulturer kan ha olika moralregler. Och då kan man ju tänka sig att det finns, att vi är det som traditionellt sett har varit Sverige, som förändras hela tiden och som måste utvecklas i takt med att vi möter olika kulturer. Har vi haft en lång tradition av att vi människor har frihet att klä oss som vi vill. Eller inte superlång faktiskt om man ska vara helt ärlig. Och om vi ska vara helt ärliga kanske vi inte har den friheten egentligen. Vi kanske bara tror det. Jag menar, vi har skönhetsideal och grejer som talar om för oss hur vi ska vara. Men vi har i alla fall inget sånt här tvång i vårt samhälle. Tvång göra så här för att det beror väl lite på hur mycket eller lite tvång och sånt här kan vara. Att kvinnor ska täcka håret till exempel. Det är ju ingenting som vi har tänkt att så måste alla göra som befinner sig i Sverige. Men vi vet ju att vi har jättemånga kvinnor i Sverige som täcker sitt hår. För att det är viktigt. Deras kultur och i den det kan ju ha att göra med religion till exempel. Återigen så kan vi få en krock mellan olika kulturer. När moralregler som då är lite mer betydelsefulla kanske för samhället. Vi vet ju att det finns samhällen, alltså det finns länder till exempel, där kvinnor inte kan åka utan att täcka sitt hår. Och det är klart att då blir det ju en jättekrock om någon reser dit utan att täcka sitt hår. Det kan till och med i vissa fall faktiskt vara ett juridiskt tvingande regler där, alltså det vi kallar då rättsregler, som gör att man kan till och med få en rättslig påföljd, alltså dömas till något slags straff för det. Men i andra, jag vet, nu är detta 2017 när jag sitter och spelar in detta, och hyfsat nyligen så har man i EU-domstolen till exempel kommit fram till att en arbetsgivare kan på något sätt ibland ställa krav på klädseln på arbetet, vilket gör att då kan alltså kvinnor som är vana vid att täcka sitt hår, till exempel i vissa lägen, för att ta en anställning tvingas ta av sig det man täcker håret med.
Och det här är väldigt nytt, så det är inte liksom, jag har inte hört så mycket reaktioner på det här ännu. Men det är klart att det kan komma supermycket reaktioner på en sån här klassisk kulturkrock. Olika moralregler möts. Ibland blandar vi in en rättsregel i det här också, till exempel att arbetsgivaren har vissa rättigheter och så vidare. Och då kan vi få en krock. Och det kan ju leda till massa tråkigheter. Men i ett samhälle som hanterar sådana här krockar på ett bra sätt så får vi utveckling. Det är jag helt övertygad om. Så jag behöver återigen inte fastna i någon slags diskussion kring det här. Generellt sett, eller vad man då tänker kring de här moralreglerna, det är att de är svårare att förändra än den sociala regeln. De tar lite liksom längre tid att processa i ett samhälle om man vill förändra dem. Och de måste inte vara juridiskt bindande för att vara en moralregel. För att om de är juridiskt bindande, ja, då är det en så kallad rättsregel. Till exempel så har vi det, om vi tänker i Sverige, svenska lagstiftningen då, så har vi ju ett förbud mot misshandel och stöld till exempel. Det här har inte alltid varit juridiskt förbjudet. Utan det har kommit ifrån olika moralregler att vi ska inte slå varandra såklart. Det har ju inte alltid varit till exempel misshandel att slå sina barn. Det vet ni, det är ju inte så himla länge sedan vi i Sverige införde förbud mot barnaga. Jag vet inte när, men det är inte jättelänge sedan i alla fall. Jag kommer inte ihåg det. Men det var ju moraliskt fel där ett tag innan det blev rättsligt fel att göra. Så det är exempel på hur liksom en moralregel kan höjas till att få status även som rättsregel. Och då har vi de här rättsreglerna. Jag ska ägna en hel lektion alldeles strax till de så kallade rättsreglerna. Men jag säger någonting kort om dem nu bara för att vi ska introduceras i tänket. För här har vi juridiskt bindande regler som reglerar mänskligt handlande. Och här hänger vi väldigt mycket när det gäller juridiken. Vi tittar ju på lagar hela tiden. Det är det vi ska göra. Jag i mina lektioner presenterar lagar för er som vi hjälps åt att processa och använda när vi löser olika juridiska problem i form av case som vi kallar det. Olika uppgifter. Och de här rättsreglerna, de består, jag sa att vi i den här kursen jobbar ju mest med det som heter lag. Men de består av grundlagar. Det kommer vi också nämna lite inledningsvis vilka grundlagar vi har. Men vi kommer sen jobba mest med det som heter lagregler eller så kallad lagen. Och förordningar har vi också. Det är någonting regeringen sysslar med. Det ska jag presentera alldeles strax också. Förlåt. Sen har vi något som heter myndighetsregler, presenterar jag strax också. Tillsammans räknar vi det här som den svenska författningen. Kommer också prata lite mer om. Sen har vi juridisk doktrin, det är alltså juridisk litteratur. Det kan också fungera faktiskt som ett juridiskt bindande, en juridiskt bindande rättsregel. Och rättspraxis, där har vi domar från våra svenska domstolsväsenden. Tidigare domar från högsta domstolsväsendet kallar vi för prejudikat. Men där pratar jag också mer om alldeles strax. Och sen har vi lite mellanrum här för att indikera att det är någonting som ligger utanför det svenska samhället, men internationell lagstiftning. Ibland kan alltså det svenska rättssystemet påverkas även av det internationella rättssystemet. Eller internationell lagstiftning som inte heter lagstiftning, utan det heter massa annat. Det kan heta förordningar, det kan heta konventioner och så vidare. Och systemet med hela det här uppbyggnaden av rättsregler som styr det juridiskt, alltså som juridiskt styr vad vi får och inte får göra. Det här med moralregler och sociala regler, det är inte juridiskt styrt vad vi får och inte får göra, utan det är ju som sagt var lite lösare sammansatta tankar om hur vi ska agera och så där. Här har vi någonting som är på pränt, liksom papper vi kan se. Så här får man göra, så här ska man göra, så här får man inte göra. Och det systemet kallar vi för rättsordningen. Att vi har de här rättsreglerna som styr oss. Bra, jag snackar mer snart om rättsreglerna. Bra, hej!